Dag 471. Idag kommer det många goda nyheter från Orichiv. När det kommer till den västra flanken släppte ukrainska 130:e brigaden idag till slut en video över stormningen och hur det framgångsrikt intog Lobkove. Videon visar hur huvudattackgruppen avancerar längs trädgränsen och förbereder sig för att gå in i bosättningen. Ukrainarna använder små granatkastarsystem för att mycket snabbt kunna reagera på fiendens försvar och undertrycka deras eld. Efter cirka 5 minuter var ukrainarna redo att gå in i den yttre kanten av bosättningen. Idag rapporterade ryska källor att ukrainarna redan grävde skyttegravar och förberedde befästningar i den södra delen av bosättningen, precis nära Pietichatski. Ryssarna hävdade än en gång att de använde sitt artilleri och att ukrainarna övergav byn utan strid. Men vissa källor angav att endast ett fordon anlände till byn med förstärkningar och samlade upp de sårade. Den senaste rapporten tyder på att ryssarna kom i strid med flera ukrainska anfallsenheter i närheten av Zarivianski, men detaljerna är ännu okända. När det gäller den huvudsakliga attackriktningen rapporterade ukrainska källor idag att bataljons- och brigadcheferna hade ett möte med högre befäl, specifikt avseende att kommunicera lösningar på det problem vilka de stötte på under de första dagarna, och det bekräftades att alla planer justerades. En av befälhavarna på lägre nivå sa att misstag i början var oundvikliga eftersom det helt enkelt är omöjligt att förutsäga allt på papper. Han sa att en av sakerna de implementerade är ett nytt tillvägagångssätt för teknisk spaning, vilket innebär att ryska minor redan har blivit ett mindre problem. Ukrainska styrkorna fick även mycket kritik för att de inte använde minröjningsfordon. Men det visade sig att de första ryska bilderna inte inkluderade dessa ukrainska minröjningsfordon i avsikten att visa fienden i dåliga dagar. Nya bilder bekräftar att ukrainarna inte alls genomförde attackerna oförberedda. Idag bekräftade ukrainarna också att de framgångsrikt evakuerat Leopard-stridsvagnar och de flesta av dem hade mindre skador. Ukrainarna bytte snabbt ut banden och fordonen var därefter redo att återgå till strid. Och ukrainarna hade lyckats evakuera dessa stridsvagnar från frontlinjen. För i efterdyningarna av gårdagens strid skiftade frontlinjen med upp till 3 kilometer. Under de 3 senaste dagarna har ryska källor kontinuerligt rapporterat att även om ukrainarna lyckats inta flera positioner avvärjdes dessa attacker och senare återtog ryssarna alla förlorade positioner. Men om vi tittar på dessa ryska kartor kan vi se att under de senaste 3 dagarna har frontlinjen skiftat söderut avsevärt. Faktum är att ukrainarna lyckades penetrera en 16 km bred front med upp till 3 km. Och detta stämmer även överens med rapporter om att ukrainarna lyckades komma väldigt nära Robotnö och även inta taktiska höjder. För om vi tittar på den topografiska kartan kan vi se att ukrainarna intog just den höjd vi diskuterade igår, även enligt ryska kartor. Detta stämmer även överens med rapporter om att ukrainska soldater hävdade att de nu hade direkt visuell kontroll över de viktigaste ryska fästena. Nyligen utvecklade en rysk befälhavare den ryska taktiken. Målet med den första försvarslinjen är att trötta ut ukrainska anfallare och om attacken blir för intensiv dra sig tillbaka till den andra linjen. När ukrainska angriparna uttömt sin offensiva förmåga sätter ryssarna in sina reserver, går till motanfall mot de uttröttade ukrainarna och återtar alla positioner. Det verkar dock som att den andra delen av denna plan hittills inte riktigt fungerat. En av anledningarna till att det inte fungerar är att ukrainarna efter attacken använder Remote Anti-Armor Mine Systems, eller RAAM, för att avsomt angripa vägarna som används av ryska reserverna. RAAM är en specialiserad artillerigranat som sprider pansarminer upp till 17 km bort från avfyrningsplatsen. Ryska källor rapporterade idag att ukrainarna lyckades angripa samtliga ryska huvudvägar mellan Robotny och Verbove, vilket är exakt de platser där ukrainarna försöker avancera. För några timmar sedan rapporterade ryska källor att ukrainarna inlett artilleriförberedelser, vilket är anledningen till att de förberedde sig för att möta ännu en våg av attacker under natten. Ryska källor klagade på att ukrainarna övergått till nattattacker, eftersom västerländsk utrustning ger dem ett försprång på slagfältet nattetid. Chefen för en av de ryska organisationerna för inspektion och vapenförsörjning, Rogozin, sa att han inte delade entusiasmen kring rapporterna om det ukrainska nederlaget. Han sa att ukrainarna har samlat 600 stridsvagnar i Orichiv-området och att vi ännu inte har sett huvudfasen av motoffensiven. Vi hörs i nästa rapport.